folk bara står bakom träd. Borde inte ni kunna se det? Hitmarka det igen, i alla fall. Jag går framåt och siktar. Puff. Oh, han träffar mig. Oh, wow, han kan skjuta snabbt. Så du skulle kolla lite Joel med mig så han inte visste han skulle skjuta på. Men